hörni, välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Det kommer bli en körvlogg och lite annat så. Sitter här nu på en parkering och det är så att jag är på väg till Eskil. Han håller också på med YouTube, har ganska mycket prenumeranter och han kör enduro. Mestadels så tror jag han kör, han gillar hard enduro liksom, uppför backar, stockar, stenar. Så ni får hänga med på den. Så vi kör och det kommer bli en sjukt bra dag. Jag hoppas på att det inte kommer bli regn för att det står lite på väderprognosen att det ska bli det. Men det är sånt man får ta bara. Så nu kör vi vidare för sånt jag kommer för sent. Jag håller redan på att bli sen. Så boom! Häng med! Du är här. Så. Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Idag har jag Hugo Gustafsson med mig idag. Och vi ska köra lite videor. Ja. Det är så att vi ska köra cross. Han är en durotränare och eller en duro och crosstränare är du? Både och. Både och. Men vi får se hur det går i alla fall. Förhoppningsvis får vi väl inte värmeslag som jag nästan fick med min senaste endurovlogg. Jag ska försöka att hjälpa dig och inte få det. Ja, det är bra. Jag dricker mycket. Ja. Så, vi drar helt enkelt dit. Det gör vi. Yes. Grymt. Oh. Då så. Då kör vi hörni. Jag har gjort intro och allting till Eskils video, så nu ska vi dra till hans bana. Så får vi se vad som händer, vi har lite roliga saker på G med Game of Bike och så här. Så det är bara att hänga med. Här inne är det helt enkelt. Och gränsen är typ staketet som är där uppe. På den sidan är staket. Ja. Det är gräsligt. Hey! Vad gör jag? Går det bra eller? Nej, inte så alltså. Vänta, jag lutar hojen här. Fast det gör. Jag var när jag tankade för det så tankade jag över också. Så det har man inte bensin att plocka bort det mesta. Men... Går det inte gå typ så här bara? Fan, du fick den alltså. Du tror det? Ja. Nej, skojar du? För jag tror du, med ditt sketchy no-foot där, så tror jag det funkar ändå. För jag känner att landningen var ju sämst på den no-foot, men vad tror du Niklas? Svårt val, men jag tror Eskil vann. Ja, jag tror också Eskil vann. Oj, ja, det trodde inte jag.
Jo, men det tror jag, för att du släppte ändå. Aha. Jag bara rullade ner liksom. Ja, i och för sig. Jag blev förvånad över mig själv där faktiskt. Ja. Jag tycker jag hanterade den rätt bra. Den där blir fan svår alltså. Ja, jag tror vi hoppade man. Väldigt lika. Jag tycker du är sjukt snyggt du man. Se vad som händer, jag kanske vurpar bara. Ja, vi får se. Jag filmar. Vad sa du? Jag filmar. Det ska gå alltså. Jag brände mig. Okay. Jag brände mig på ryggen. Sikt. Brännässla. Ja, jag tänker att jag får helt enkelt köra utmaningen. Ja. Och sen får du köra. Japp. Jag är fett, vad säger man? Skeptisk till det här. Jag kom knappt upp på trea, jag bara slant i backen. Aha. Eller slida. Vi får se om jag får fasta. Men tänk på att vara med kroppspositionen så du alltid liksom är med så fort det är, så att du bara vågar luta dig lite bakåt. Mm. Får försöka. Ja. Försöka få fasta. Snack om saken, den har du alltså. Inte ens kul. Nej. Ja, vi gör väl ett försök här nu då. Jag kom ju på det att jag måste stå, när jag står upp så står jag så här. Ja. Så jag når inte växelspaken. Nej, jag vet. Fucking skit. Det är så fett svårt att växla när man står upp. Ja. Men det ser ändå bra ut där du gjorde där. Ja, jag kan ju bara åka så, men... Där var det bara inte den här kategorin. Nej. Ja. Att växla och hålla på, fan man drar upp den på en växel och sen bara... Ja. Kör man. Ja. Kan du ta min med då? Jajamän. Eget och så här. Ja, det gör vi 6 och till då. Ja. Nästan träden. Var det min landning eller? Det var nära träden där. Du, det var när jag bröt foten eller något. Jag så här, träffade inte fotpinnen. Aha. Jag körde foten framför fotpinnen så jag så här tittade. Men som tur är så går ju fotpinnarna. Ja. Så det händer ingenting. Det var när man kör över sin egna fot. Ja, snyggt. Nej, den får du alltså. Den var helt klart snyggare. Bara ben. Det var väldigt så här. Man var inte beredd på att det skulle ta stopp i uppgången så som det är. Nej, precis. Det är man inte. Du körde lite längre ut också än jag körde längre in. Ja.
Jag hoppar in och tränar. Okej. Det är så att vi tyckte det var svårt att se faktiskt vem som hoppar högst. Så vi tänker att vi kör igen. Så får vi se vem som hoppar högst denna gången. Och om det är lättare att se. Det ska nu sända det. Oh ja. Yeah. Nej, det lät som det gjorde ont. Vad sa du? Det lät som det gjorde ont. Nej, det var max. Max var det. Lite högre, jag vet inte om jag hade klarat. Ja. Ja, du tyckte det? Jag tror det att Eskil, han är sån i luften. Ja, jag tror det. Jag är sån. Ja. För jag vill landa sån. Ja, precis. Ja. Då har jag mina ljud helt enkelt lite högre. Ja. Okej, då är det END, eller? Ja. Tar du en klockrent så vinner du poängen. Jag gillar det. Jag känner ju att det kunde gasa liksom. Det är här. Jag var lite i precis fel spår, men jag hängde inte ens i kapp det här. Jag tänkte att jag skulle svänga in där vid. Ja. Så man får bättre flyt. Ja, precis. Det tänkte jag först. Men det är bara nej. Det där var riktigt jävla sketchout alltså. Vad sa du? Det är bara... Jag vet. Nu så har jag kört klart min. Och det var tre gånger. Min såg mycket mer sketchout än hans mjuka körning. Men tre gånger så tog jag upp händerna. Men bara en gång så nuddade jag faktiskt ut och tog tag i det. Det var här. Så vi ska diskutera nu hur många sekunders tidstillägg man får innan jag får veta vilken tid jag fick. Så du får avgöra tycker jag. Hur många sekunder ska jag få? Ja, Vad skulle ett vara liksom? Alltså 5 sekunder känns ändå relevant typ. Ja.
Tycker du det? Ja, men 5 sekunder är väl lagom. Då kan du ändå ta det liksom. Ja, okej. Okay. Jag har 5 sekunders tidstillägg. Och nu, han fick 1 minut och 3 sekunder va? 0,63. Ja. Och jag fick... Du håller på telefonen. Ja. 1.04.67. Oj, oj, oj! En sekund! En sekund verkligen! Alltså det kändes som att Eskil körde på liv och död. Det var såhär... Nej, ifall jag dör nu så skitsamma! Ja. Liksom verkligen såhär. Men när jag drog iväg, jag kände såhär bara, oj, det var ju inte så sketchy. Det var alltså allting för den här videon. Checka nu Hugos kanal. Följ han på Instagram. Följ mig på Instagram. Och ja, har du någonting att tillägga? Nej. Alltså, jag kan bara säga att det var riktigt kul att vara här. Jättekul att köra med Eskil. Och jag vann ju till slut i alla fall, så det var ju bra. Ja. Tävlingsjäveln kom fram igen. Ja. Så... Ja, det var riktigt kul att ta med dig också. Det var det. Så nu får vi får köra hem hos mig nästa gång. Får vi göra. Det vore nice. Ska du få se på riktiga banor. Ja, usch. Jag måste bli lite tränad först. Ja. Men då drar vi till droppet och sen drar vi och badar. Ja, vad är droppet? Det ligger typ precis bredvid sjön. Okej. Det ligger bara 50 meter från typ 100. Okej. Så vi kör upp det. Du kommer dit med bilen också. Så, där är ju droppet. Ja. Går vi köra upp för dig? Typ faktiskt, ja. Jag tänkte så här. Ja. Jag kör först. Jag ska banne mig klara det här nu innan någon annan klarar det. Kör upp? Nej, kör uppifrån ner. Droppa. Ja, du har inte kört ner innan? Jo, jag har kört ner en gång. Mm. Då gick det lite dåligt. Jag typ så här, som typ när jag körde med en hand. Ja. Så gick det. Så sen dess har jag aldrig kört ner, men nu ska jag banne mig göra det. Mm. Jag vet att det är ingenting som jag inte klarar egentligen heller. Nej. Så vi kör... Jag kan ställa mig där. Vad sa du? Jag kan ställa mig där vid med kameran. Mm. Ja, du kan luta. Nu har vi precis spelat in en Game of Bike-video som också kommer upp på min kanal. Så förhoppningsvis har ni redan sett den eller så kommer den upp efteråt, jag vet inte. Men nu så ska vi i alla fall dra ut och droppa lite. Sen ska vi bada. Och sen ska vi käka. Och sen så är vi eventuellt ut och köra lite till. Vi får se hur det blir. Men nu är vi i alla fall vid ett dropp som jag har droppat på en gång. Men det gick jättesketchy. Och sen dess har jag typ aldrig mer vågat hoppa på det här, eller droppa på det. Men jag vet att jag klarar det, jag har skills för det. Så nu ska jag banne mig göra det. Så får vi se hur det går. Super easy. Det var ju typ, ja, super easy. Ja. Inga problem. Laddningen var lite hård bara, men det gick. Ska du också köra eller? Ja, får jag. Då tar jag kameran. Lätt som en plätt. Det skulle varit så här, ingenting här, vi skulle bara fortsatt neråt. Eller hur, då hade man kunnat droppa mycket längre. Hade man kunnat bara... Vågat verkligen. Ja. Kan vi prova att köra upp för eller? Ska vi göra det? Alltså det är löjligt. Inga problem med det här. Det är riktigt löjligt här. Det är klart lätt alltså. Ja, det tror jag bara också. Nu ska jag skulle testa det här. Det klarar han lätt alltså. Inte solklart, men det gick. Det var liksom... Jag hade lite snålt med fart alltså. Ja, men jag tror du tvekade lite i början. Mm, ja, det gjorde jag. Man måste bara vara bestämd på det. Mm. Jag tror det var underlaget som gjorde att jag kände att oj, jag kunde inte gasa riktigt. Ja, men det är lite rötter och sånt under. Ja, det är det. Men, nu badar vi. Nu badar vi.
Går bra eller? Ja, det går bra. Yes. Det går bra. Ja, det går så fruktansvärt bra. Alltså det här är så härligt. Sitta här, vara ute och köra enduro. Komma hit till den här mysiga lilla sjön helt ensamma. Ja. Bara sätta sig och chilla, bada. Så jävla nice. Jag får bada, tänkte jag. Ja, gör det. Ja, gör det. Benet. Ja, ja, vi är typ klara med dagen nu. Ni har ju fått hänga med lite bakom kulisserna på Eskils videos och så med. Jajamän. Men nu ser jag att det börjar komma svarta moln. Mm. Så vi får se hur länge vi blir här, men sen så blir det pizza. Yes, och till mitt garage hänger lite. Ja, spela lite tv-spel. Mm. Och sen är det bara full gas hem. Yes. Så har varit svinkul. Men jag tror jag avslutar vloggen sen. Ja. Yeah. Då så är ni, då är vi klara här för idag. Jag och Exil. Exil. Eskil har kört motorcykel och gipset har filmat. Så han får ta krya på sig och vi får bara ta och köra vidare någon annan då. Jajamän. Det var svinkul att vara här. Mm. Och jag vet inte, det är inte så långt. Nej. Så det kommer inte nog komma rätt så. Nej. Nej, det funkar. Och nu är det sommar med. Jajamän. Nu går det bara att köra. Ja. Men det kommer i alla fall ut en video med Game of Bike eller Game of Enduro som vi körde. Jajamän. På hans kanal. Så klicka in på den. För er som inte gör det har gjort det redan. Så är det bara att kika in så är vi där. Ja. Men tack för idag. Tack själv. Så syns vi nästa gång. Och vi syns i nästa video, hörni. Yes. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera om ni gillade denna vloggen. Ha det gött, hörni. Peace. Hallå.